I föregående endogena show-videon som vi kallar den så där gick jag igenom plattrörelserna och jordens inre uppbyggnad. Nå, jag skulle inte ännu vilja visa att det är de här rörelserna, plattrörelserna, för de är så jätteviktiga. Jag sa att den här destruktiva plattgränsen, alltså där två plattor rör sig mot varandra och tvingas då antingen ena under den andra, eller att de två blir och gnida mot varandra och pressas uppåt. I bägge fallen förstörs det ju bergsmaterial destruktivt. Och om vi börjar med den oceaniska litosfärplattan, exempelvis Nazca-plattan, rör sig mot den sydamerikanska plattan. Och då kommer den tunna men tunga oceaniska litosfärplattan att subducera, alltså pressas under den tjocka men lätta sydamerikanska plattan av granit och basalt, den här Nazca. Och när den pressas neråt eller subduceras så smälter den på grund av det höga trycket. Och då kommer det att börja smälta till magma och pressas uppåt. Så i en dylik subduktionszon, destruktiv, så kommer det att bildas en djuphavsgrav, Peru-Chile Trench, orogenes, alltså veckbergsbildning, exempelvis Anderna i det här fallet, och stratovulkaner i veckbergskedjan, exempel Nevada del Ruiz som hade ett megautbrott på 1980-talet och otroliga följder med hjälp på grund av de här lerflödena som då uppstod vid vulkanutbrottet. Massor med människor dog. Om en oceanisk litosfärplatta subducerar med en annan oceanisk litosfärplatta, så om vi tittar här så har vi den här eurasiska plattans oceandel och stillahavsplattan subducerar, och då kommer den ena tunna men tunga att tvingas under den andra, och när den subducerar bildas det djuphavsgrav under havsbottnen och en ökedja, orogenes, under vattens bergskedjor, och de delarna av de här bergen som kommer ovanför bildar öbågar eller land, sådana arkar, alltså Japan exempelvis. Där två kontinentala litosfärplattor rör sig mot varandra så bildas det en jättestor veckbergskedja, ingen djuphavsgrav, exempelvis Himalayas med Mount St. Everest och tibetanska högplatån på norra delarna av Himalaya och indiska kontinenten då på de här södra delarna. Och här ser ni var på jorden det här sker. Nå, efter de här plattrörelserna så tänkte jag att vi skulle lite närmare då titta på, nu kommer vi vidare, här är vi nu. Vi ska alltså titta lite på de här olika geologiska bergartscykeln, alltså hur bergarterna bildas. Den här bilden har ni också, den är jättebra. Nå, bergartscykeln, det heter cykel, för ser ni att pilarna bildar ett kretslopp. Så bergarter bildas, pressas neråt på grund av subduktion och destruktiva plattgränser, smälter, bildar andra bergarter, kommer upp via vulkanutbrott, slits, lagras, omändras, smälter och kommer upp. Så det här är ett kretslopp. Och det heter därför den geologiska bergartscykeln, och det här brukar de fråga ganska ofta i studenten, så den ska man kunna. Först så har vi då yttre exogena krafter som vittring som sönderdelar bergmaterial här i bergskedjorna och erosion som lösgör. Kom ihåg att vittring söndrar, erosion lösgör. Så nu kommer det först att ske vittring och erosion. Sen får det här materialet rulla ner på grund av gravitationen ner till åar och floder. Och kommer att transporteras mot havet där det kommer ut. Där sen i ett delta så kommer materialet ut i havet och avlagras. Så det här brukar jag säga att ni ska veta. Vittring, V. E, erosion. T, transport. A, avlagring. Veta. Och nu har vi fått, när det har avlagrats i havet, så har vi fått sedimentära bergarter. Och sedimentära bergarter är så här lagrade till sin form. Man ser att de består av olika lager. Och exempel sandsten, lerskiffer, kalksten. Kalksten har vi ju i södra Sibbo i kalkbruket vid kalkstrand. Och det är alltså en sedimentär bergart som man då bryter och använder kommersiellt i olika
saker. Så här har vi då kalksten till exempel. Sen kommer det här tunna men tunga litosfärplattan då oceaniska att pressas under och då kommer det att smälta. Nu tvingas de här bergarterna neråt och metamorferas, alltså omvandlas. Och nu är det som så att omvandlad kalksten är marmor som man bygger byggnader av. Till exempel i Grekland hemskt mycket. Omvandlad granit heter gneis. Och de här ska ni absolut kunna. Så metamorfa bergarter uppstår på grund av det höga trycket och höga temperaturerna när bergarter omvandlas. Halvsmälter brukar jag säga. Sedan när de då smälter helt och hållet kommer de att börja tvingas uppåt som magma. Och de som stelnar inne i jorden djupt bildar intrusivt stelnade eruptiva bergarter, alltså magmatiska bergarter och inre stelnade graniten sådan. De som stelnar i sådana gångar bildar gångbergarter inne i jorden, exempelvis diabas. Och de som kommer ända upp som lava, kommer ut som lava, bildar extrusivt stelnade magmatiska bergarter, till exempel pimpsten. Och när de kommer upp så utsätts de för vittring, erosion, transporteras och avlagras. Sedimentära omvandlas, metamorfa bergarter, exempel gneis, och tvingas uppåt, stelnar på tre olika ställen, djupbergarter, gångbergarter, ytbergarter, och utsätts igen för vittring, erosion, transport, och vi har en cykel färdig. I Zenit så har vi en jättebra sida som visar de här olika bergarterna och den har vi exakt här. Och här ser ni alltså olika bergarter. A är granit, B är gabbro, typiska djupbergarter, diabas är en gångbergart och pimpsten är en lätt ytbergart och den har luft i sig och kan flyta på vattnet faktiskt. Och här ser ni gneis här. Och marmor, metamorferad kalksten som bryts, så det är kommersiellt jätteviktigt. Här ser man att det har smultit ut, halvsmultit som jag brukar säga. Så att de ska ni absolut kunna. Här har ni sedimentära bergarter, här har vi då det här sandsten och så har ni konglomerat här i det här fallet. Så sandsten och konglomerat är ganska intressant faktiskt hur de ser ut och sedimentära bergarter. Nå, det var den geologiska bergartcykeln. Jag brukar rita en sån här bild med er. Där ser ni vittring, erosion, transport och avlagring. Sedimentära bergarter tvingas neråt. Metamorfa bergarter, B. Och så har vi djupbergarter, gångbergarter och ytbergarter. Och ny cykel börjar. Så det är de ni ska absolut kunna. Här ser ni hur gneis ser ut. Granit smälter ut i gneis, en metamorf bergart. Här har ni sen då ytbergarter och andra bergarter. Där har ni pimpstenen som flyter på marken, vattnet. Efter de här geologiska bergartscykeln så tänkte jag att vi skulle hoppa in i vulkanism som också är en endogen hasard. Endogen kraft och vi har ju vulkaner på jorden på olika ställen. De vulkanerna som finns i en subduktionszon är explosiva stratovulkaner och de består till 80% av jordens vulkaner, stratovulkaner i subduktionszoner. Divergensvulkaner, alltså där som två plattor rör sig från varandra, självvulkaner alltså, det är 5%. Och så kallade hotspotvulkaner är 15% och det kommer jag just att förklara vad det är. Extra mycket vulkanism har vi i Stillahavseldringen, alltså Ring of Fire. Och där har vi också de djupaste subduktionszonernas djuphavsgravar. Nå, om vi lite ska titta vad det finns för vulkaniska fenomen så här så ser ni att det kommer het ånga upp från jorden. Det kan lukta ruttna ägg på grund av svavel. Och det här kallas en fumerol. Fume, alltså gaser, fumerol.
en ångkälla i vulkaniska trakter. Det kan också finnas så kallade geysers som man hittar på Island, mycket alltså vatten. Sådana erupterande källor, det sprutar ut grundvatten alltid med jämna mellanrum. Hur de funkar, så är det alltså grundvatten här nedanom i jorden, ihålig berggrund, som då bygger upp ett tryck på grund av värmen. Och när trycket blir för stort i den håliga berggrunden, så kommer grundvatten att spruta ut och lätta på trycket. När trycket är borta så börjar det byggas upp nytt tryck och en ny eruption kommer om cirka 40 minuter beroende på geysern. Nå, det var fumeroler och geysers. Ni ska veta Ring of Fire, alltså Stillahavs eldringen. Nå, stratovulkaner brukar jag alltid stanna vid lite, för de är så jätteviktiga. Jag sa ju att 80% av jordens vulkaner är destruktiva stratovulkaner som har explosiva utbrott, eruptioner. Och de här stratovulkanerna, som sagt, brukar skörda en massa människooffer på grund av de här pyroklastiska flödena, lavabomberna och annat. Nu ska jag lite berätta vad det finns. I en stratovulkan så hittar man här nere en magmakammare. Och magmakammaren bygger upp då ett otroligt stort tryck. Och den här magman, som sagt, är mycket trögflytande. Och den här trögflytande magman kommer att då trängas upp genom den här eruptionskanalen. Men den bygger upp här uppe en stel plugg. Och den här pluggen blir som en kork i en champagneflaska som inte släpper ut trycket. Men ni vet att om man skakar en champagneflaska, det vill säga trycket blir för stort, så kommer korken att explodera ut. Och det är just det som händer vid en stratovulkaneruption. Trycket blir för stort, pluggen exploderar i bitar och från pluggen så strittar det ut sådana lavabomber och pluggdelar. Så de här stora, som kan vara lika stora som personbilar, kallas lavabomber. Små golfbollar och mindre än golfboll stora sådana lavaklumpar, stenar, så kallas för lapilli. Det här askmolnet kallas för tefra. Det kommer massor med aska i en stratovulkaneruption. Och sedan när den här tefran kommer ut, så vet ni ju att den här askpartiklarna fungerar som kondensationskärnor. Så vid ett vulkanutbrott så brukar det bli häftiga åskväder, blixtar och massor med regn. Och när regnet börjar ösa ner från de här kondensationskondenserade molnen, så kommer det alltså att bli häftiga lerflöden nerför sluttningen. De beror ju också på jökellopp, alltså att glaciärer uppe på höga vulkanerna kommer att smälta. Och då börjar det strömma ner laharer, lerflöden, som då skördar en massa liv, till exempel i Nevada del Ruiz på 80-talet i Sydamerikas norra delar. Sen har vi lavaflöden, men lavaflöden brukar inte strömma hemskt långt ner för en stratovulkan på grund av att den är så trögflytande. Och ni ser ju att den kallas också för kompositvulkan. Den byggs upp av lager av askalava, askalava, och varje gång en stratovulkan har ett utbrott så kommer den att bli högre, högre och högre. Förutom då när den sprängs bort och bildar en sån här jättestor uppsprängd stratovulkankrater som kallas för kaldera. Finns bra bilder i nätet. Krakatau kan ni lite läsa om ni vill. Sen då så ska ni absolut kunna de här termerna jag just nämnde. Alltså, ni ska kunna magmakammare, eruptionskanal, krater, tefra, lapilli, bomber, pyroklastiskt flöde, det här gasflöde som strömmar ner med 500-1000 km i timmen. Och det är glödande gasmoln som fäller allt på sin väg, mera i geografi 3. Lapilli, bomber, lavaflöde, lahar, jökellopp och kaldera. Det här är viktiga ord som ni absolut ska kunna. Så vid en stratovulkaneruption så uppstår det alltså mycket, mycket farliga situationer. De farligaste är laharen och det här pyroklastiska flödet. Här ser ni en lahar. Och laharen strömmar ner som mycket tjockflytande lera och fäller hus och driver bort hus. Och en människa har ingen chans att stå i det här, om man brukar ofta drunkna i det här trögflytande lervällingen. Där har ni tuff, och det är alltså en bergart som bildas i de här vulkaniska områdena. Här har ni en stratovulkan som heter Mount St. Helens, som ligger i klippiga bergen i Nordamerikas västra delar i nordväst. Och den här hade en jättestor eruption 1980, och den ena sidan av berget som ni ser sprack totalt, så exploderade i bitar och bildade en kaldera. Och här ser ni hur den såg ut före och efter, och här har ni en jättestor kaldera.
Sen om man tittar hur en kaldera uppstår, så när det här trycket försvinner från magmakammaren så kommer ingenting mer att kunna hålla upp det här bergsmassan ovanpå det här tomrummet. När lavan är magman är borta, då kommer hela berget att rasa in och bilda en kaldera. Självvulkanerna var ju inte något branta utan svagt sluttande på grund av att de hade lättflytande lava som rann bort från vulkansluttningarna, exempel på Island divergenszoner. Och självvulkaner kommer vi lite mera till när vi börjar tala om hotspots i nästa video.